Hej! Samband mellan förändringshastigheter kommer den här genomgången att handla om. Och vårt resonemang i den här genomgången bygger på kedjeregeln. Och vi vet om kedjeregeln att vi använder den när vi har en sammansatt funktion. Och vi deriverar det som yttre gånger inre derivata. Den här gången kommer vi att använda oss av det här skrivsättet. Dy dx är lika med dy dz multiplicerat med dz dx. Vi vet att det här betyder derivatans värde av y med avseende på x. Och om y är sådan att den är en funktion av z som i sin tur är en funktion av x, så deriverar vi den i två steg. Vi deriverar först y med avseende på z, den yttre derivatan, gånger den inre derivatan, det vill säga deriverar z med avseende på x. Det här är ett praktiskt skrivsätt när vi ska jobba med de exempel som kommer här. En stor klotformig snöboll smälter så att radien minskar med 0,3 cm per minut. Och hur mycket minskar då volymen per minut i det ögonblick då radien är 7 cm? Den här uppgiften handlar om förändringshastigheter. Och observera att förändringshastighet är ju ingenting annat än derivata. Så att här kan vi slå fast att, ja, som sagt, vi har en snöboll. Om radien minskar så är det klart att då minskar också volymen. Så volym och radie hänger ihop. Och vi kan säga att volymen är en funktion av radien. Men sen har vi så att radien förändras med tiden. Alltså volymen är en funktion av radien som är en funktion av tiden. Och det betyder att också volymen är en funktion av tiden. Vi har här en sammansatt funktion och vi kan derivera enligt kedjeregeln. Jag kan skriva derivatan av volymen med avseende på tiden, dv dt, är lika med dv dr som är den yttre derivatan multiplicerat med dr dt som är den inre derivatan. Ja, vad vet vi egentligen i den här uppgiften? Jo, vi vet en sak. Vi vet nämligen hur radien minskar med tiden. 0,3 cm per minut. Det betyder att dr dt är känd. Den är minus 0,3. Och vad frågas det efter? Jo, det frågas efter dv dt, det vill säga hur volymen minskar per minut. För att kunna ta reda på värdet av dv dt så har vi ytterligare en faktor vi måste reda ut, nämligen dv dr. Hur ska vi kunna bestämma dv dr? Det handlar ju alltså om volymens derivata med avseende på radien. Ja, då måste vi ha ett samband mellan volymen och radien som vi då ska derivera. Och här hade vi ju ett klot, en snöboll. Och sambandet mellan volymen och radien för ett klot, ja men det kan vi. Eller det slår vi upp i formelsamlingen. Det är 4πr3 dividerat med 3. Hur deriverar vi den här med avseende på radien? Ja, här står ju faktiskt bara en konstant multiplicerat med r3. Och då är det bara att derivera. dvdr blir alltså, konstanten hänger med, 4pi delat med 3, gånger derivatan av r3 som är 3r2. Vi kan förkorta bort 3an och har att dvdr är 4πr². Och då kan jag ju helt enkelt här, istället för dvdr så skriver jag in 4πr² i den här likheten. dvdt är alltså lika med 4πr² multiplicerat med drdt. Och
Det är som sagt det här det frågas efter. Nu för jag in det jag faktiskt känner till, de siffror vi har. För jag vet också att vi skulle ta reda på volymen i det ögonblick då radien är 7 cm. Så istället för R så för jag in siffran 7. Det vill säga att VDT är lika med 4 pi multiplicerat med 7 i kvadrat gånger DRDT som var minus 0,3. Slår in det på miniräknaren, jag får minus 184,7. Avrundar det till minus 185 och drar slutsatsen. Volymen minskar med 185 kubikcentimeter per minut och det var i det ögonblicket då radien är 7 cm. Det är ju nämligen så att om radien minskar med konstant hastighet innebär ju att volymen, om vi tänker oss en jättestor snöboll, så kommer volymen att minska snabbt i början. För en centimeter ändring av radien när volymen är stor kommer att betyda mycket mer på volymen än när den här snöbollen är liten. Så ändringshastigheten utav volymen kommer att vara olika beroende på vad radien är. Så det här var i det ögonblick då radien var 7 centimeter. Vi går vidare med ytterligare ett exempel. Här har vi en kvadrat vars sida kallas x centimeter. Vi har två frågor. Först, hur snabbt ökar arean? A, då sidan är 12 cm och ökar med 1,5 cm per minut. Vi har alltså förändringshastigheten för sidan här, 1,5 cm per minut. En annan fråga, hur snabbt ökar sidan? Då sidan är 12 cm och arean ökar med 4,5 kvadratcentimeter per minut. Ja, vi tar och börjar med den första utav de här frågorna. Och här inser vi att när sidan ändras så ändras ju också arean. Vi kan säga att vi här har en sammansatt funktion där arean beror utav sidan som beror utav tiden. Så vi har en yttre och inre funktion. Vi ska ställa upp kedjeregeln och utifrån den bestämma den efterfrågade förändringshastigheten. Kedjeregeln i det här fallet blir ju då att dadt är lika med yttre derivatan dadx multiplicerat med den inre dxdt. Och vad är det som är känt här? Jo, att sidan ökar med 1,5 cm per minut. Och det som efterfrågas är förändringshastigheten för arean. Ja, då behöver vi reda ut den här faktorn, det är adx. Och för att kunna göra det så måste vi alltså slå fast hur beror arean utav x. Jo, det är en kvadrat och då är arean alltså lika med x i kvadrat och vi kan derivera a med avseende på x. Vi har alltså att dA dx är lika med 2x i det här fallet. Och vi skriver om den här kedjeregeln och byter då ut dA dx mot 2x. Och i sista steget så för vi in de kända siffrorna, nämligen x lika med 12 och den förändringshastigheten 1,5. Och vi räknar ut det där. Vi har 24 gånger 1,5, det blir 36. Och vi svarar, den ökar med 36 kvadratcentimeter per minut. Och det här var ju det ögonblick då sidan är 12 cm. Vi tar nästa uppgift, som då istället var förändringshastigheten av sidan. Då vi vet att arean ökar med 4,5 kvadratcentimeter per minut. Och även här har vi det ögonblick då sidan är 12 cm. Jag ställer upp samma kedjeregel. Och konstaterar här att den där är känd och den har värdet 4,5.
Det är den här som efterfrågas. Men för övrigt så fortsätter jag och gör exakt samma sak. Jag skriver om dA dx. Jag deriverar alltså a med avseende på x. Och som i förra uppgiften, a är ju lika med x kvadrat, alltså är dA dx lika med 2x. Som jag för in i den första likheten här. Och då har vi dA dt lika med 2x gånger dx dt. Jag för in det som är känt, nämligen 4,5 här i vänstra ledet och 2 gånger 12. Den här måste vi sedan lösa ut. Och jag har då att dx dt är lika med 4,5 dividerat med 2 gånger 12 som ju är 24. Och vi slår ut det där på miniräknaren. Och läser av värdet 0,19. Och svarar, den ökar med 0,19 centimeter per minut. Det var då sidan som ökar så mycket. Det var allt för den här genomgången. Tack och hej!